Hej och välkommen till Pallas kök. Ikväll, jag ska hitta på något nytt. Surprise! jag hade massor med tomater som var nästan på att växa här. Så mognade de sen. Kolla här. Jag tänker jag måste göra någonting åt saken. Så jag tänker jag ska göra risotto. Och jag ska testa något nytt. Jag har vitlök. 5 klyftor. Tomat. Sparris. Först jag hade tänkt bara göra en sparrisrisotto. Men när jag såg mina tomater att de var skrek efter mig. Då tänker nej, men jag gör något nytt. Panna här, olivolja. Och då kommer det bli så otroligt mycket smaker. Så jag behöver inte ens ha en grönsaksbuljong till att mata min risotto. Så olivolja in med tomat. Så. Så jag kommer faktiskt att bara mata min risotto med vatten, ljummet vatten. Och sen när risotto är nästan klar, riset, då blandar jag i detta. Skiva vitlökklyfta. Som, och jag älskar vitlök, det vet ni. Och det blir en otroligt smak. Och när jag blandar allt detta in i riset, sen när det är dags, så kommer jag använda, här är det citronen. Så kommer jag ha citronskal, riven citronskal, jäst. Yes. Och sen kommer jag att ha citronsaft. Lite citronsaft. Så det kommer att piffa in. Det gäller in med vitlök. Salt och svartpeppar. Och medan den kokar här sakta så kommer jag att dela min sparris som kommer att blandas. Salt. Och sen svartpeppar. Och nu fixar jag sparris. Nu ska jag dela min sparris. Och då delar jag så. Och de bitar tar lite längre tid att koka. Så de kommer jag att slänga in ganska så snart. Kommer att bli mycket färdig på min risotto. Älskar det. Man blir så otroligt glad när man tittar i tallrik och ser man så mycket färdigt så fint. Så, nu är det där så klar. Så jag lägger i panna här med tomaten. Blanda. Alltså hur fräscht ser inte detta ut? Jag kan nästan känna smak fast jag aldrig gjort det första gången. Det där. De topparna ska jag koka dem i saltvatten. Och sen bara blanda i när risotto är klar. Nu ska jag riva massor med god parmesan. Så ska jag blanda i en skål. Parmesan och riven citronskal. Ja, ni hänger med och säger så. River på en lite god parmesan. Och sen citron också ska rivas och blanda med citronsaft. Och när sparristopparna är kokt klar. Det är bara några minuter. Det går jättefort. Och risotto är klar. Då blandar jag i detta.
Men jag fortsätter att riva på här. Olivolja. Jag kommer inte ha någon vitlök här, för jag hade ganska mycket vitlök i tomat och sparris där borta. Så jag kommer bara lök, charlottenlök. Jag tog tre medel stor charlottenlök. Nu får den svettas här lite. Och som jag sa till er tidigare, jag kommer bara att använda vatten och mata på. För det är så otroligt mycket smak där borta, så det behövs inte någon mer smak där. Så charlottenlök, vitt vin, ris och så bara mata på med ljummet vatten, så blir det perfekt. Toppen och så. Nu är lök klar att ta emot riset. Vi är lite fler idag, så jag tror jag kör en matpaket så att man når till matlåd imorgon också. Det är bra att ha. Jag tror att det blir bra så. Sen ska jag... i lite vitvin och här är det bara ljummet vatten som jag inte ens haft i salt. Jag har bara vatten som jag ska mata på här. In med vitvin. När vinet har kokat ångestbort eller nära, så ska jag mata på med vattnet. Min risotto är snart klar, så jag river citronskal. Och i parmesan och sen har jag smör som är redo där och ska ha citronsaft. Nu är det dags att blanda det goda. Alltså hur gott är inte detta. Så. Och sen ska vi ha lite smör. På. Parmesan och citronzest. Det tar ju allt. Det är ändå torsdag. Och citronsaft. Sådär. Och nu kärleksfull. Vänder vi om här. Och påhittad risotto är klar att serveras. Nu har det blivit dags att plöta. Alltså, jag önskar att vi kunde smaka. Och sen de sparristopparna som bara koka i saltvatten. Så, torsdagsmiddag klar att serveras.